tunnelbana mot Hagsätra samt tvärbanan och bussar Tyresö, Haninge och Årsta. Tänk på avståndet mellan vagnplattform när du stiger av. Björkhagen.
Tåg mot Skarpnäck. Tack.
Ja, nästa par är Skarpnäck. Då är det slutstation på det här tåget. Skarpnäck, slutstation. Och så är det avstigning för samtliga på tåget. Alltså avstigning då för samtliga på tåget. Tåget ska kopplas.